Ja, kära vänner. Det händer inte så mycket alls. Man undrar ju stilla. Ska det aldrig lugna ner sig? Nej, det dröjer nog ett tag faktiskt. Vi har en del att ta i, så där på hela taget, det måste man säga också. Vi har ställt till det för oss genom historien, genom att inte agera som vi borde. Det här är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt baserat på en amerikansk stingoperation. Globalt koordinerad mellan de parter som har exploaterats av den djupa staten. Exploatörerna i fråga. C'est la vie, liksom. Ja, nu är det som det är. Verkligen alltså. Mycket speciella tider. Och mycket speciella tider den 17 februari 2020. Det är konstigt datum det där 17 också. Siffran 17 där. Ja. Och om det händer något. Det verkar liksom ligga på lut här nu. Ja, många saker över hela planeten som händer. Men inte planerat. Nej, för det hade ju någon sagt något. Fantastiskt. Som sagt, det är fredag. Och på fredagar så brukar vi som vanligt ha ett litet fredagsmys. Ja, det sirligt sådär. Fantastiskt att konstatera hur utvecklingen går. Ni är otroligt duktiga, det måste jag säga. Verkligen. En liten applåd som vanligt. Ja. Och det största av tack som vanligt för gåvor på Swish och Patreon. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och utgör den förändring vi vill se i vår omvärld. Och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. De här poddarna där liksom... Ni behöver förstå vikten med det där, va? Det liksom måste dras in och det måste vara lite... Ja, lite bredare upptagningsbudskap. Så kan vi säga, va? Det är inte fel. Faktiskt. Nej, det är nog rätt det, alltså. Ja. Det är många saker som händer nu och många tycker det verkar ju liksom helt... Är det någonting som sitter fast egentligen? Och verkligheten är väl nu en gång den att det, vad vi har trott var verklighet har inte varit det, va? Och nu ska du associera det här mötas mellan Hammar och Städet. Ja, och det går så där alltså. Det går så där. Det går så där för polisen. Det går så där för det svenska rättssystemet. Det har varit mycket konstigheter alltså. Olika myndigheter. Migrationsverket. Sida. Polisen. Det är speciellt alltså. Mycket speciellt. Faktiskt. Den här polischefen Löfving där med Matahari. De udda prylar. Alltså han påstår att det händer saker som man inte känner igen sig i. Och är inte riktigt säker på vad han menar då. Har han inte varit med om de här sakerna? Eller vad menar han liksom? Är han schizofren eller? Det verkar lite konstigt också att kacka eget bo på det här viset. Hela jävla tiden alltså. I den meningen skulle man kunna säga att det kanske Matahari har fått sniff på. Kan man tänka sig det? Det där verkar ju lite tokigt alltså, för om det pågår på den nivån så är det ju ganska så säkert i alla fall att det är rätt många underliggande nivåer som blir berörda av den typen av moraliska tvivelaktigheter, det är jag helt säker på. Det är tydligen inte han lika säker på dock. Men det handlar ju om folkbildning, han måste få människor att förstå, människor måste se bilden
Människor måste få en uppfattning och relatera till sina egna känslogrunder och värderingar. Vad trodde de egentligen om de här? För det gick att lita på de här verkligen. Det är lite tokigt det här, kanske som med medierna. Men man klagar ju ofta på en det ena och en det andra. Så tar man samma medier som intäkt för sina vidare resonemang i alla fall då. Då är det helt plötsligt sant. Jag är inte så säker på att det är sådär skitbra alltså. Faktiskt. Och jag har på något vis för mig att ja, det kommer att bli mycket värre det här alltså. Jättekonstigt. Och han är ju lite svajig på i versionerna också då, Löfving där. Och jag vet inte. Ja. Det var konstigt som fan alltså. Ja. Och jag tror att många kommer att finna det här rätt så obehagligt vad det lider. Det tror jag faktiskt. Det finns liksom inte mycket att hoppas på skulle jag säga. Nej. Jag är inte det alltså. Ja. Karin Jämtin fick gå, ja. Mm. Hon hade en politisk sekreterare, vad heter hon? Ulla, va? Ja. Inte Löfving utan Löfven. Mm. Konstigt. Och rätt vad det är. Så kliver Yoda in i bilden. Ja. Konstigt det där också. Ja. Som jag brukar säga, eller sa på den tiden, hon har ju, tycker vad hon vill alltså, men hon har fan lika mycket hjärna som resten av de andra tillsammans alltså. Madame Lindgren, ja. Det kan man säga är lite sådär doldis, en skuggfigur. Men när man har varit på några kongresser och tittat på Älvsjömässan till exempel sådär så. Ja. Det där är smartare än man tror alltså. Alla gånger första intrycket. Så är det ju. Och med det sagt så upplever jag inte jag att det kanske har funnits mycket utrymme i alla lägen för att försöka komma åt den djupa staten så. Sen kan man ju tro att man klarar av det liksom genom att berätta om Ivar Kreuger och såna grejer. En man i 20-årsåldern skottskadades i Bredäng i södra Stockholm. Oj, där kom det såna här ruskiga nyheter direkt alltså. Slog igång det, var synd. Ja. Skottskadad i Bredäng, ja. Ja, konstigt. Undrar vad de med Vårby att göra. Kanske Ratko Jokic. I början längst ner kanske har det verkar, allting verkar gå ihop på något märkligt sätt alltså. Ja, det är så litet Sverige på något vis, så det är lite som de står och kör på varann. Ja, det blir ju inte sådär superotydligt nu alltså, det kan man inte påstå. Nej, det blir ju inte det faktiskt. Kan någon ha tänkt på det här? Fynden hos misstänkt för olovlig kårverksamhet. Vad är det för tokigheter alltså? Den här konstiga kårverksamheten är jag bekant med för övrigt. Men det, kanske ni fattade då? Ja. Men någonstans så... Ja. En polisuniform som man har hittat där. Och polislegitimation. Och, hur var det där egentligen? Mina skytteföreningen. Kommer ni ihåg den? I Ursvik där. Det var ju de här poliserna. Ja, baseballligan där alltså. Hela det där gänget alltså. Och på något vis insyltade. Jag vet inte, konstigt det där. Och sen då satt ihop en massa folk på FMV då. Ska inte jag sitta och rabbla namn här och så. Men tro mig, det kan jag. Faktiskt. Rätt så ordentligt alltså. Till och med medlemsförteckningen på den jävla skytteföreningen figurerade ju ett tag på nätet. Ja, ja, ja. För tiden alltså för Palmemordet. Ja, just det. Var inte han med där den där... Just det, var inte Engström, nej. Jo, han var också med där kanske. Just det, så var det. Ja, just det. Just det var lite sånt, ja. Vi kommer inte förbi den där Engström igen. Han kommer tillbaka hela tiden så där studsar liksom. Lite som Estonia kanske. Eller hur?
Estonia, ja. Janne Josefsson. Ja, det är fantastiskt, det är fantastiskt. Mycket märkligt alltså. Ja, ja, ingen är förvånad. Och fynden hos de här misstänkta för olovlig kårverksamhet var uniformer, polis-ED och vapenarsenal alltså. Och ja, en av två är misstänkta för olovlig kårverksamhet i militärer alltså. Ja. Konstigt. Faktiskt. Mm. Skytteföreningen i Ursvik, ja. FMV var det väl lite folk med för där tror jag. Ja, det var det va? Det var liksom folk från ja, finkalibret var det också. Jag tror det. Ja. Mm. Ja. Någon av dem gjorde till och med karriär i Hells Angels också för säkerhets skull. Jaha. Tänkte man i sitt stilla sinne på den tiden. Hur är det här egentligen beskaffat? Eller är det inte beskaffat? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Nej, det var ju konstigt faktiskt. Ja, udda skulle man kunna säga va? Mm. Sådär alltså. Ja. Automatvapen och pistoler och sprängmedel, mörkerkikare samt mängder av ammunition. Mannen som är vapenhandlare med stort intresse för vapen hade precis deltagit vid den sista förhandlingsdagen i ett mål där han står åtalad för grova brott, däribland vapenbrott, men var vid den här tidpunkten inte häktad. Och när han skulle lämna Nacka tingsrätt greps han enligt uppgift i SVT då av Säpo som misstänkt för olovlig kårverksamhet. Ja. Det där är konstigt alltså. Mm. Och sen släpptes han i alla fall då. Mm. Trots att han då riskerar fängelse för de redan åtalade brotten. Mm. Vad kan det vara för någonting? Har han twittrat? Kanske. Kvittrat kanske han har. Mm. Är det sådana tider nu alltså? Det hoppas av lite till höger och vänster av någon anledning. Det här är kuraget liksom. Mm. Krigarhjärtat om vi säger som så då. Det verkar liksom inte, ja. Det är liksom lite klent med moralen, ryggraden, ja, karaktär. Mm. Det verkar nästan bygga på enskild nyttomaximering och när inte den finns längre, då gäller ju i så fall skademinimering va? Ja, enligt, om de inte har blivit någon form av omvändelse eller frälsta eller sådär så. Ja, men då, ja, då är det väl nästan så då. Så det blir lite som av spelets egen natur då då. Ja, det fortsätter bara liksom. Fast de är tvungna att byta metod då liksom. Mm. Så är det ju, ja. Ja, och det är ju konstigt alltså. Och man får väl undra lite grann hur de ligger i tiden där. Jag såg att stålfransarna hade varit i farten där med sina... Och blinkade och viftade förföriskt med dem då. Och ja, förfärade sig dock. Men det ska också låta skickligt spelat, ska jag säga, i den läget. För lämnades öppet för något annat som jag tror många missade i det där. Att de här legas en 18, de här... Det dök upp en stor jävla hög alltså, med barn... Pornografi också. Ja, det gjorde det. Och det, man har inte hunnit handlägga det där helt enkelt. Nej, precis. Mm, vad sa farmor? Det ligger... Nej, det gör det inte. Det går många fattiga barn på Lånås gator. För att deras föräldrar inte spelat rum för tid. Ja, just det. Mm, kanske det inte var läge då. Kanske det fanns mer. Ja. Kan det vara så att, ja men så kan man inte, jag måste tänka på barnen, okej. Men om man ser att det här är helvetet stort, och man behöver tid på sig för att kartlägga det här då, ja, för att kunna rädda fler barn, mm, vad gör man då? Är det någon som tror att en sån som Maxwell, Robert Maxwell med dottern Ghislaine, befinner sig längst ner i näringskedjan. För hållhavsbusiness. Vad har vi sagt om det där? Vad har vi sagt om det där? Det är underrättelsetjänstverksamhet alltså.
är risken stor att de tycker att konkurrens är bra. Mm. Man kan ju säga så här istället. Om man ska få stil på det där, då ska man inte göra en Hillary alltså. Då är man helt jävla dum i huvudet. Det är helt säkert. Det är helt säkert. Ska du komma ner på djupet i det där? Mm. Kapten Klänning köper hästgård. Man trodde ju fan inte det var sant. Mm. Mm. Låter nästan lite... ja, planerat. Mm. Det gör ju det. Det visar sig sen att många av de här... ja, hästgårdarna och ridskolorna och sådär. Det är lite sådana där... inte så jävla lite heller. Nej. Nej. Naturligtvis. Var finns de? De finns där barnen finns. Så är det ju. Men hur fan ska man komma åt det då? Mm. Måste kartlägga det. Måste kartlägga det, ja. Mm. Ta inte två minuter att samla bevisning för det där. Mm. Kanske man behövde en liten vilohög. Mm. Där man såg att det här är för högt upp. Mm. Vi kommer inte ner på djupet än. Vi måste bredda för att komma djupare. Kan det vara så att man har tänkt så? Jag vet ju inte, men alltså rent sådär, ja, fantasimässigt eller vad man säger, lite skojsa till det lite så här på, ja, vi kommer till Ojsan Skojsan också förresten. Ja, så här på fredagen. Ja. Det är ju lite märkligt alltså. Och den här militärgubbarna där och, ja, vad konstigt alltså. Mm. Faktiskt, ja. Fastigheten var kombinerad privatbostad och företagslokal där undervåningen bland annat innehöll en skjutbana. Enligt mannen hade lokalen godkänt av både Säpo och polisen. Vänta. Säpo hade godkänt det här. Varför hörs inga protester från säkerhetspolisen att de inte alls har godkänt den där? Mm. Hur är det med Säpo egentligen? Hur är det med Must? Vi kommer tillbaka till underrättelsetjänsten. Vi kommer tillbaka till C-kontoret. Vi kommer tillbaka till det som sedermera blev T-kontoret. Vi kommer tillbaka till Tedepan. Vi kommer tillbaka till Reinhard Gehlen. Vi kommer tillbaka till Wilhelm Canaris. Vi kommer tillbaka till Stella Polaris och så vidare. Det verkar sitta ihop allt det här jättekonstigt alltså. Vi har den där föreläsningen med framväxten under militären. Tänk om vi har tänkt på det där. Och att det är därför det liksom sitter ihop. Tänk om man kan komma på sånt innan genom att bara tänka och göra korstabuleringar. Ja, det kanske är så. Det kanske är så alltså. Ja. Och tyvärr är det ju så, dessutom. Så det räcker inte alltså om man ska göra någonting åt det här. Och tro och sitta att alla ska stiga upp en dimension. Frekvenserna ska kvittra och hej och liksom. Det är så. Det finns människor som är egennyttiga. Eller då funktionsmässigt onda för andra. Tillräckligt egennyttiga för att åstadkomma skada för andra människor. Otroligt nog alltså. Ja, och det där är ju jättekonstigt alltså. Att det här kan hända. Det han säger absolut eller implicit i alla fall, det är att Säpo och polisen kände ju till det här. Skulle han verkligen ljuga om det? Innebär inte det någonstans att, ja, det finns några kopplingar någonstans? Vad är det för kopplingar? Är det läge att röja de kopplingarna? Ja, eller som farmor sa, är det bra tid att spela trumf i fel tid? Nej, men det är ju inte så. Det är inte så. Helt säkert alltså. Ja, och ja. När mannen under förhör konfronterades med de fynd som gjorts och i nära anslutning till bostaden och företagslokalen påstod han i flera fall att det rör sig om gammal utrustning och ammunition från försvarsmakten som de sannolikt inte kunde göra anspråk på. Ja. Och en del saker han har köpt på nätauktioner och andra påstod tillhör en annan av bolagsföreträdarna och viss ammunition påstås ha skickats till, skänkts från försvaret till olika skytteklubbar runt om i landet. Ja.
Och det här med att han hittar polislegitimationen är ju snyggt. Alltså, han hittar den utanför en skjutbana i Stockholmsområdet. Sen hade han glömt att anmäla, men han har lite svårt att förklara varför den hittades i hans sovrum senare då. Ja, det kan man ju konstigt alltså. Man får nästan intrycket av att det har liksom, det verkar ha varit något, ja, det är lite samma stil som Kapten Klänning kanske, det är ju hållagsbusiness i och för sig då, men ändå polisiärt hållagsbusiness i alla fall. Mm, det är det ju. Löfving där. Mm. Jag menar, hur ser man på sin yrkesroll som polis då i det läget? Jag menar, hög polischef då, gänga på allt han får gänga på liksom. Mm. I kraft av ämbete och ohejdad vana. Det är ingen risk liksom att det sprider sig i leden. Påverkar på något vis moralen. Jag vet inte. Men jag vet kanske ändå. Så. Ja, kanske gör det. Ja. Och det här handlar alltså om någon bildare eller deltar i sammanslutning som måste anses vara avsedd att utgöra. Eller med hänsyn till sin beskaffenhet och det enda mål för vilken den är bildad lätt kan utvecklas till ett sådant maktmedel som ett militärt trupp eller polisiär styrka. Alltså, mm. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Mm. Och man kan väl säga så här att när djupa staten, man får väl säga så här, det fanns ju en destruktion, en vapendestruktion. Och där hamnade en massa vapen. De där dök ju upp efter de hade blivit destruerade mellan varven där. Jack Arklöv kanske kände till någonting om det där. Och Alexander och det, jag vet inte. Mm. Och någonstans i Småland där skulle ha förstörts, va? Mm. Ja, jag tror det var så. Mm. Udda grejer där. Mm. Mycket udda, faktiskt. Ja. Och i Israel då, en hackergrupp som hävdar att man manipulerat 33 val. Ja. Vad köper de där israelerna? Vad köper de kärnteknologin och sådär? Vad heter de där som mutade Netanyahu? Bezek, va? Ja, just det. Vad köper de sin kärnteknologi då? Ja. Just det där. Är det en tillfällighet att det andra gänget som mutade Netanyahu var ThyssenKrupp, alltså där Kockum satt ihop tidigare? Mm. Kan det vara en tillfällighet? Mm. Det verkar ju liksom, ja, rågångarna är inte helt klara om man säger som så. Alltså, man skulle kunna tro att, och så vidare, om man tänker stå på att det här Noistar och Telecordia och Ericsson Report, och att man har lagt beslag på nödtelefonnumren och det här. I alla de här länderna där man finns. Mm. Det är några stycken alltså. Mm. Och man kan alltid lokalisera telefonerna sen. Mm. Det kan man. Och då kan man geofensa. Mm. Och så kan man avlyssna med allt. Ja, det blir resurser alltså. Det blir ju det. Det blir ju det. Mm. Och så är man intresserad av AI också, så passande. Ja, när mängden data inte längre är en belastning utan en tillgång, en evigt växande tillgång dessutom. Ja, det där måste man ju säga är lite udda. Tycker ni inte det? Ja, det tycker jag. Ja, och kan det vara så att Israel har fattat någonting? Jag tror Netanyahu sa något om det där med djupa staten. Vad för mig det? Vad sa han för någonting då? Han hade aldrig varit demokrati i alla fall. Sen kan de skräna mycket de vill att i Mellanösterns enda demokrati. För det är ingen demokrati. Jag ser det något som en teokrati. Men det är det väl knappast heller. För där har djupa staten alltid bestämt. Sa Benjamin Netanyahu. Alltså, sannolikt så känner jag han till det ganska mycket bättre än de flesta andra. Men frågan är de här mutorna. Vad är det för någonting då? Ja. Alltså här i efterhand alltså. Den där teatern i FN med de här bombbilderna. Mm. Ja. I ljuset av
vad Iran publicerade, och SVT också för länge sedan. Länge sedan. Sägner och fabler. Om att USA styrdes av aliens. Vi kommer tillbaka till det. Ja, det här är ju jättekonstigt. Det blir bara mer och mer spännande alltså. Ja. Faktiskt. Ja. Udda. Regeringen vill stoppa låglöneinvandringen, säger man också nu. Det här med invandring, migrationen, migrationsministern, biståndsministern. Vad är det här för konstiga poster egentligen? SD får inte vara med där. Undrar varför? Vad kan det bero på? Man kan säga så här, det är för deras egen skull bäst, tror jag. Faktiskt. Jag kan inte tänka mig att det vore skitbra med Jimpan och Jomshof. Kommer på liksom att här har man finansierat terrorister, hej vad det går, va? Och så vidare. Importerat terrorister, odlat terrorism, alltså varit inkubator för terrorism. Hela migrationsprylen är en skapelse av globalister. Inte ens med, så att säga, deras mentala bestyckning skulle man säga att det går klart, va? Den svenska befolkningen skulle ställa frågan, ja, med vändande post alltså. Och hur fan kommer det sig att ni inte har sagt något tidigare? Ni visste inte om det. Ja, men då kan vi berätta för er att det finns rätt många ute ibland befolkningen som faktiskt känner till det. Men ni som sitter där som folkvalda, ni fattar ingenting. Är det något mer ni inte fattar så där väldigt mycket av kanske? Som gör er mindre olämpliga, om man säger. Eller mer olämpliga, jag vet inte. Vilket man ska säga egentligen. Det där är ju lite konstigt. Men kan man tänka sig så här då att om man ska ha aktiviteten i realekonomin vidmakthållen till en krympande penningmängd, ska lönerna sänkas eller höjas då, tror jag? Finns det många val? Inte så många, tror inte jag i alla fall. Och nu vill man alltså stoppa låglöneinvandringen. Och om det nu har funnits en sån modell då för billiga, varför har man inte sagt något tidigare? Korvjohan har väl fan haft tid på sig. Han är ingen nybörjarpolitiker. Hur fan kommer det sig dessutom att han för en valkampanj på det sättet? Är det någon som, men det ser man väl antagligen på siffrorna, men även om man inte ser några siffror egentligen, men ändå då. Det här är lite märkligt nästan, tycker jag. Udda skulle jag vilja påstå. Ja, sådär. Jaha, och i USA är det ju väldigt många som tycker till nu om det här med Joe Biden och Nord Stream, och vi kommer tillbaka om det om ett par sekunder också sen. Så det, men det är konstigt alltså. För detta CIA-rådgivare James Rickards tycker i en artikel i Daily Reckoning att Ukraina aldrig varit ett vitalt intresse för Washington, men det har varit det för Moskva, och därför är det Ryssland som kommer att stå där högst upp på jordhögen med en flagga till slut, alltså, om vi ska ta lite bildmässigt då sådär. Ja, jag vet inte, det kan man ju undra hur det ska bli med det där. Ja, och kommer man kunna erkänna ryssarnas seger? Kommer man kunna göra efter ett sånt misslyckande, så kommer NATO komma, eller kan det komma att upplösas? Men det finns ju flera anledningar till att det kan göra. Någon räknar finns det inte en enda till att det inte kommer göra det. Nej, det gör ju inte det. Det gör ju inte det. Det måste ju vara en fiende där. Ja, det måste ju vara det. Det måste finnas ett kallt krig. Det måste finnas en fiende. En motpart. Men nu vill Europas Förenta stater, i alla fall deltagarna i Europas Förenta stater, de vill helt enkelt se till
sitt eget land lite mer nu. För de förstår så mycket i alla fall, de politiska ledarna, att utan något väljarstöd. Och man vet ju inte det här med det som sker i USA. Det kanske är smittsamt. Det här med valet där. Den 17 idag alltså. Det här Brunson. Bröderna där. Det är konstigt. De påstår att ett antal av kamelen och underlivsporslinet och Mike Pence och så har låter bli att skydda de konstitutionella rättigheterna för för befolkningen. Alltså, underlåtit att undersöka det här med valfusk vid en anmodan. Skulle en sån grej gå igenom så blir läget helt annorlunda och vi tappar väl i den meningen då vårt önskemål en smula skulle jag säga. Nu visar det sig att Carrie Lake inte fick gehör i högre rätt då, så hon är tvungen att gå till högsta domstolen igen med det här då, så blir det ytterligare lite tidsförskjutning i den delen. Och vi skrev ju liksom att det är fullt, vi tror inte det är tid nu helt enkelt, för är det så att man tar bort då vad det nu var 189 ledamöter i kongressen och garnityret då då. Ja, då vet jag inte liksom. Ja, då är det boots on the ground där då. Och det är väl inte säkert att det blir så där skit mycket bättre, men ja, som sagt det blir som det ska bli i alla fall. Men som sagt, ju mer fridsamt och mindre, desto mindre friktion det blir, desto bättre har vi hela tiden anfört att vi tycker det ska bli då i så fall. Men som sagt, det är ju lite spretigt nu skulle man väl kunna säga ändå, va? Sådär, faktiskt. Ja, och Uppdrag granskning, ja. Estonia. Vad har Estonia med någonting att göra egentligen? Janne Josefsson, han blev ju förbannad på den här journalisten alltså. Och de kontrar idag i Dagens Nyheter den 17 alltså. Och de här Estonia-producenterna och säger välkommen till rättegången mot två journalister, Janne Josefsson. Och det är lite konstigt just idag också. Det verkar... Det ligger konstigt i tiden helt enkelt. Vi har ju sagt några gånger att det är uppe i hålen i Estonia. Och Janne Josefsson säger att det är helt naturliga hål det här. Men man får vara sagolikt dum i huvudet om man tror att det där har gått till som den offentliga versionen gör gällande. Och ja, som sagt, det är rätt så givet vad Uppdrag granskning har varit för någonting hela tiden. Det är som Andreas Järvenka, det är grindvakt alltså. Det är ingenting annat. Nej. Vilket innebär att Janne någonstans vet med sig att någonting är på väg längs den sträckning eller i den bäring som bär på honom. Eller bär till honom. Ja, det där är ju lite tokigt och ja, faktiskt alltså. Och ny huvudförhandling mot Henrik Evertsson och Linus Andersson hålls i hovrätten för Västra Sverige den 22 februari. Du är hjärtligt välkommen, Janne. Svar från Janne Josefsson. Ett beklämmande bländverk. Jag står fast vid att ni skapar ett bländverk, det vill säga med oetisk redigering, och att ni bortsåg från att fyndet på Estonias skrov kunde ha orsakats av sten och berg på botten. Hela serien underblåste konspirationsteorier om sprängning eller andra orsaker som myndigheterna skulle ha mörkat. Ja. Att detta inte avslöjades utan prisades av Stora Journalistpriset och TV-priset Kristallen är en skandal. Nu borde det vara tydligt för de flesta jurygrupperna. Jurygruppernas totala tystnad tolkas som att de inser att de blev lurade, men det är svårt att erkänna, icke desto mindre är det beklämmande, undertecknat Janne Josefsson. Jag vet inte riktigt. Det där med generaldirektören för tullen som är av sig till tullen i Frihamnen där. Och att man inte får kolla de här bilarna. Och en bil fick åka runt också.
Generaldirektören ringde och sa till tullen att det där får ni inte kolla. Och utredningsdirektivet var att transporter från Försvarsmakten eller Försvarets materielverk med militära fordon. Utredningsdirektivet gav till Johan Hirschfeldt. Ja. Det stod ingenting om civila bilar. Det var ju ändå ingen militärmateriel som man visste vad det var. För det hade ju tullen garanterat att man inte skulle veta. Men det var tydligen någon form av telekomutrustning eller något. Tänk att de blåste 150 länder allierade dessutom, avlyssna dem. Att de aldrig kom på att de skulle avlyssna fienden alltså. Den där nödvändiga fienden. För risken måste ju ändå ha funnits alltså. För jag tror de hade upptäckt faktiskt att det gick att korrumpera militären i Sovjetunionen. Det gick att korrumpera ganska mycket där också, tror jag. Eller? Ja, jag vet inte. I alla fall kände de ju till redan 1917 när revolutionsförsöket att det byggde någon form, på någon form av matbrist eller så. Det var inte sånt, tror jag. Eller fel? Ja, jag är inte säker. Ja, redan då känner de till sådana, men jag vet inte fan. Alltså. Och sen var de ju kvar i de där, ja, konstigt alltså. Den där kryptograf där, det var 150 länder alltså. Ja, Vietkong hade också kryptograf, man kan vara konstigt. Men tänk om de här ryska eller sovjetiska officerarna kom i lag med varandra och började prata. Och kom på liksom, kanske hade läst lite västerländsklighet. Någon hade kanske kommit över någonting. Och kom på fan också. Vi är nog fan spelade alltså. Båda sidor från ett håll. Just det. Och sen var det där konstiga. Var det inte det 47 där? Var det inte så? Jag för mig det. Gjorde inte Stalin någonting där med koderna? Krypteringen? Ja, han gjorde ju det. Han gjorde ju det. Just det gjorde han, ja. Ja, han var lite nojig sen också. Undrar varför. Ja. Och sen hamnade vi i Ukraina igen, ja. Ja, det där är ju konstigt alltså. Ja, det där är speciellt. Och ja, vad får man säga? Delaware, nya Sverige, Joe Biden. Den delawareiska kandidaten bor i House of Sweden, kopplad till det kinesiska konsulatet i USA, Stockholm, spioncentral Stockholm under andra världskriget. Alla spioner möttes på neutral mark. Wallenberg handlade med båda sidorna. Men hjälpte särskilt nazisterna, det vet jag inte om jag skulle säga, men det där är ju konstigt alltså. Mycket märkligt. Mycket, mycket märkligt. Kom undan Nürnberg-rättegångarna. Vi har ju tjatat om det här miljoner gånger. Det är konstigt. 85 där, 86, kanske till 87. 85 så gav man ju bort telekominfrastrukturen i Kina. I alla fall det var den ambassadören som hade varit i Sverige, alltså man blev försvarsminister. Sen startades Huawei. Och i Kina verkar inte Huawei vara riktigt lika stort som på nätsidan, alltså transmissionen. Borgmästarens råd. Shanghai kanske. Josef Tsai, Alibaba. Jack Ma. Börje Ekholm satt i Alibaba. Tänka sig. Konstigt det här. Man vet ju inte hur det här har gått till, alltså Nasdaq. Kontrollen av Nobelpriset, kontrollen av energin eller kraftförsörjningen genom ABB och så vidare. Panda Elektronics, får man äga aktier där för amerikanerna nu? Får man ha samma riskbolag eller samma, det var delägare tillsammans med Kinas kommunistiska, är det okej eller? Varför händer ingenting? Där händer ingenting. Varför inte då? Borde det inte det någon gång?
Det låter ju lite dumt, gör det inte? Jag tycker det i alla fall. Ja. Konstigt alltså. Ja. Ukraina, gammal svensk beter de. Ja. Ja, det är konstigt alltså. Rättssystemet i Baltikum, vem finansierar det? Hur kommer allt det här sig? Ja, det kommer vi tillbaka till hur många som helst nu så. Ja. Många svenskar börjar undra hur det här egentligen är alltså. Ja. Många. Och många börjar undra varför inte fler adresserar det här när det kommer upp på så bred front eller bred linje nu då. Varför gör inte folk det? Vad är det för fel liksom? Är det inte viktigt? Är det inte sant? Är det obetydligt? Eller ja, bland alternativmedier, de pratar inte sådär jättemycket om det där överhuvudtaget. Nej, av någon anledning. Vad kan det vara för anledning, tro? Med militärer och poliser, de bildar privat kårverksamhet, ja. Sverige är fantastiskt. På sitt speciella vis. Lite säreget kanske. Men det är ingenting som är värt att bevara åt eftervärlden i sin nuvarande tappning eller form. Det är helt säkert. Helt jävla säkert dessutom. Så det kan vi bara glömma bort. Det är ingenting som världen vill veta av helt enkelt. Ja, och man får väl anta när då Ann-Marie Lindgren dyker upp att det är allvar då naturligtvis. Socialdemokratin har gjort sitt bästa kan man väl säga. Och det står några, det är en artikel och i Svenskan idag och det handlar om den här madammen då, och Andersson är lösningen och problemet så att säga. Hon räddar kvar det gamla men hon når ju liksom inte riktigt det nya och ja, som jag brukar säga, hon är ju lojal va, och det, sen får man ju tycka vad man vill om den lojalitetens förankring då kan man säga så här med Rickard Friberg och hans göranden och låtanden då i den meningen. Han kanske har missat helt och hållet vad som har försiggått i de här sammanhangen, att man mutar ISISar och man håller på. Man kanske inte gör så mycket för honom eller hans vidkommande, jag är inte säker. Och ja, the dark side also I can sense in you. Ja, skriver man i Svenskan. Ja, ja. Hon räddade dem från undergång men stod i vägen för framgång. Det var valanalysen kommer fram till i det här senaste valet med Magdalena. Och hon är alltså, jag har tjafsat med henne mer än vad ni någonsin kan föreställa er. Alltså. Inte gällande Magda-problemen, för jag visste inte ens vad Magda var på den tiden. Alltså. Det var ju länge sedan. Alltså. Ja, jag höll på att säga det i 20 år sedan, men nästan i alla fall. Ja. 15 år sedan är det garanterat. Konstigt alltså. Hon räddade Socialdemokraterna från undergång men stod i vägen för framgång alltså. Ja. The dark side also I can sense in you. Han pratade lite så här roligt. Ja, på slutet när Ann-Marie Lindgren hade fått tag i Landers hedersmedalj och det i raden av biktande kommit fram eller kommit ner till dagsaktuella och mindre minnesvärda funktionärer smet jag ut i förtid alltså. Ja. Exakt här tänkte jag att befinner sig socialdemokratin. Den har insett att Magdalena Andersson är lösningen men också problemet. Ja. Kan ni göra någonting åt det? Ja, personalsammansättningen är ju vad den är och jag tror inte det nuvarande garnityret faktiskt har kvalat på något sätt för att göra det här rätt och riktigt alltså. Nej, det tror jag inte på. Märk väl att jag gick med i den där rörelsen en gång i tiden av det enkla skälet att jag var helt säker, alltså helt jävla säker på att jag skulle kunna välta det där inifrån. Jag kom ju för fan, ja, Stockholms nattklubbsvärld liksom. Som jag bedömde som var det mest korrumperade jag hade hört talas om i alla fall.
Ja. Det var ingenting som inte fanns där, men det var liksom, det var inte så sofistikerad korruption på det sättet alltså. Det var det inte. Nej. Det var inte det. Nej. Och redan då på den tiden borde man ju ha fattat då lite snabbt så där liksom med Ygemans kärring och Elisabeth Ygeman där. Ann Hilmersson. Det är alltså en jävla skock alltså. Helt otroligt. Vilka jävla lirare alltså. Men när de plockar fram Madame Lindgren så här, då får man ju säga nästan att det, ja, hon låter lite sådär faktiskt, kan man säga också. Yoda låter objekt byta plats med subjekt i sina meningar. Det hen säger låter lite barnsligt, men vist och tränger i anastrofens form in i själen hos mottagaren. Ann-Marie Lindgrens språk har en liknande förhöjd känsla. Fraserna, ja, kan framstå som banala i meningen självklara, men mottas som omvälvande. Och där kan man ju säga så här, det där är ju liksom lite, ja, journalistprosa i den meningen, för ofta är det ju så att det här enkla, geniala gömmer sig. Och jag, med viss kännedom om Ann-Marie Lindgren, kan jag faktiskt tala för, ja, ur ett eget perspektiv och säga att den här journalisten har skrivit en ganska bra artikel så där, men det är ganska lång bit kvar till hon eller den hamnar på samma, så att säga, ja, bedömningsscenen om man säger. Det där är lite speciellt alltså. Ja. Och hon är inte någon sån här, vad ska vi säga, uppmärksamhetstorsk liksom. Det är det hon inte. Men ur många perspektiv är en rätt imponerande varelse faktiskt. Det är ingen stor, alltså, ungefär som Yoda liksom. Ja, men ändå alltså, ja, det är speciellt alltså. Hennes show liksom. Där sitter hon mellan Ingvar Carlsson och Magdalena Andersson. Så allting behöver inte vara dåligt heller. Men sen så, vadå? Vad skulle hon göra då? Vad hon vet och inte vet, det vet hon bara själv alltså. Men jag är fullkomligt övertygad om att det finns en hel del saker som hon vet, som inte alla är jättenöjda med att hon vet. Och som sagt, det måste finnas så här kaliber på den sidan här inne i Sverige också. Och det där är väl ett tecken om något. Alltså jag har haft diskussioner med Ingvar Carlsson om det här med det monetära systemet och vi rök upp. Jag hade lovat innan då, så här offentlig debatt och sådär. Och det var lång tid vi snackade och sådär. Så jag hade lovat innan i alla fall att jag hade lovat en herry då att jag inte skulle prata om Palme och såna här grejer utan... Ja, Carl. Vi tycker inte lika det, men jag tycker inte bankerna ska skapa pengar på det vis som de gör. Jaså, det tycker du? Men det är liksom inte det en liten sådär... liten antydan i alla fall om att du är lite köpt kanske? Nej. Men det gjorde jag sånt till det. Sådär. De flesta som var där och lyssnade hade ju redan klart för sig vad som skulle komma. Va? Så det behövdes inte. Faktiskt. Något som kommer, en bild på USS Alabama, ett slagskepp alltså, byggt på 30-talet, amerikanskt alltså, kommer lite sådär bestämt strävande. Det är konstigt alltså. Hur det har varit. Som sagt, det kommer att vara intressanta timmar. Så här när Otto kom på besök. Over the top order kanske. För det är väl det som blir lite prylen nu hela tiden. Att det blir övertydligt. Det blir, och när de säger någonting då blir det så dumt så att... Ja. Nej, men de här viktigaste grejerna då liksom. Där får inte Sverigedemokraterna vara med. Nej, det är för att de skulle köra ett Hillary-tryck liksom. Och ställa sig och skräna och missa. De skulle sabba alltihopa. Helt säkert. Ja, för har de inte fattat det här, då kommer de göra det. Och har de fattat det här, då undrar ju vän av ordning,
hur det här kommer så att det är som det är liksom. De har hållit käften hela tiden sedan 2006 när de kom in i riksdagen. Ja. Jag vet inte, ja. En viss oskicklighet måste man ändå i så fall tillmäta dem. Faktiskt så pass mycket oskicklighet så det är så att säga lite förklenande för omdömesbetyget. Tycker jag i alla fall. Ja, Sverige får ny flaggdag. Valdagen till EU-parlamentet. Det är blågult, blågult, blågult överallt. Patriotiskt. Konstigt. Regnbågsfärger. Ja. 1 april. Ja, jag vet inte. Sådär. Kim Jong-un förändrar sin miljö radikalt nu. Det är ju lite speciellt alltså. Och Koreas arbetarparti VPK, WPK, ersatte 40% av politbyråmedlemmarna som hade sina platser ett år tidigare. Och 60% av tjänstemännen i partisekretariatet. En noggrann granskning av officerare vid militärparad som hölls i Pyongyang förra veckan visade att den högsta ledningen för den koreanska folkarmén också hade förändrats. Pyongyang uppgraderade statusen för WPKs propaganda- och agitationsavdelning och avdelningen för organisation- och administrativa organ med ansvar för offentlig kontroll och propaganda. Vem var det som var skyddsambassad här? Martin var ju lite inne på det där och vi har diskuterat det där en del också. Sådär. Ja, vi har överskrivit några mil om det där. Eller jag i alla fall. Ja. Konstigt, är det inte det? Eller är det inte konstigt? Det kanske inte är så konstigt egentligen. Volvo-bilarna, ja. Ja. Anrikning, ja, just det. Centrifuger, ja. Var det inte så? ABB, tror jag, va? Donald Rumsfeld, tror jag. Det tror jag. Ja, just det. Men om man ska komma åt det där då, om man har något litet exportberoende där norrut någonstans, inte vet jag. Nordväst kanske, sådär. Som liksom styr allting och skyddsambassad för en massa andra länder. Ja, till exempel sådana länder som är med i Five Eyes och sånt där. Underrättelsekollektivet alltså. Det internationella eller globala. Ja. Kan man bara stövla på då och göra en Hillary liksom. Nackarna på Gitmo liksom. Va? Ja. Är det läge det? Kommer man åt det här då? Måste man ta det mått och steg? Man kan säga så här att om man ska jämföra det här med en temperaturmätare, alltså en termometer, så kan man säga att nu blev det en jättestor temperaturförändring. När han gjorde sådär. Har svenska medier pratat mycket om det där? Är det någonting som påverkar Sverige, tror jag? Och så andra sidan kan man säga att det är väl lite skitsamma i det här läget kanske. När Otto kommer också. Ja, it's upon us. Jag vet inte. Renovering, build back better, tycker herr Eriksson där. Ja, det kan jag också hålla med om faktiskt. Ordentligt. Och de som är förmögna att se bortom skuggorna och lögnerna i sin kultur kommer aldrig bli förstådda, ännu mindre trodda av massorna. Nej, så är det, det var Platon. Men det hör inte dit riktigt ändå, därför att det handlar aldrig om att alla ska förstå, siste man ska förstå. Om vi ska vänta på att jag har upplyst siste man som inte förstår, då kan vi nog säga att ska vi inte hålla andan i alla fall? Det tror inte jag. Alltså. Nej. Jag tror det är värdelöst att göra på det sättet. Alltså. Utan det måste vara ledning till vidare ledning. Eller upplysning till ledning och vidare upplysning och ledning. Jag tror att det är viktigt. Det går inte annars.
Herr Kuri där, han hade ju, Eriksson Report Kuri alltså. Han hade ju ett visst grepp om det där numera. Vi kan säga så här, när vi börjar med att dra i dem där. Då vet jag fan hur mycket grepp det var om så mycket. Alltså, någon, tekniksidan, fine liksom. Så. Ja, men ja, vad kan man begära? Det är ju mycket begärt att säga liksom, att man skulle hålla koll på ja, André Oskars förehavanden i Ljungandalen till exempel på 1800-talet. Det kan man ju säga, det är liksom en värdelös tanke bara att tro det. Det funkar inte så. Nej. Och sen att de har lyckats snaska i sig allt inflytande på hela klotet, det, ja, det är ju som det är liksom. Mm. Och då får man ju se till att bädda för deras ankomst i förståelsen då, där man kan mötas. Nu förstår ju de så mycket, och det är det som är inflektionspunkten när de kommer till oss i det här utifrån. Det är därför det här måste komma den vägen. Han måste komma hit till en svensk kanal. Så, nu bryter det in alltså, och det går inte att säga någonting om. Nej. Och vi kan förse han med så mycket grejer härifrån, så att han kan dränka USA i saker om Ericsson och ja. Och vi har ju i vår tur blivit matade med allt ifrån Titanic-utställningar i Sundsvall till jag vet inte vad liksom. Mm. För att stärka upp bilden ännu mera. Mm. Och frågan är vad de där kvicksilvertunnorna i Sundsvallsbukten egentligen är för någonting. Eller Sundsvallsviken ska jag säga snarare. Mm. Ja, konstigt alltså. Faktiskt, ja. Det är, ja, de här Minsk-avtalen, det blev ju aldrig något sånt där bra med det där. Konstigt nog. Några ville inte, ja. Nuland tillät Kiev och bomba Krim. Vi kommer tillbaka till Victoria Nuland, gift med Robert Kagan, Brookings Institute, kollega med Anders Åslund. Mm. Kompis med Carl Bildt, ja, ja. Mm. Åslund jobbade ihop med Jeffrey Sachs. Ja, Jeffrey Sachs, han skriker rakt ut att Biden bombade eller sprängde Nord Stream. Ja. Ja, vilket kommer först? Det är ju frågan liksom. Om, för det där är en krigshandling på det viset. Så får man inte göra liksom. Ja. Och att det här görs för att hålla Tyskland nere, NATO in och Ryssland ute då, som är NATOs grundläggande doktrin. Mm. Det är helt självklart alltså. Man måste ha adversaries, alltså fiende, motståndare alltså. Annars är det meningslöst med NATO. Man kan inte liksom, man måste säga att de har storhetsvansinne. Att så att säga NATO eller väst länska intressen flyttar fram positionerna och närmar sig Ryssland. Det är ju liksom, ja, det är ju vad som sker, men man formulerar ju det ju som att ryska trupper kommer allt närmare. Mm. Men det beror ju på alltså på att NATO flyttar på sig och sina positioner. Och har gjort, ja, hela tiden alltså. Sen Sovjetunionens fall. Ja. Men det där gick ju inte längre, alltså varken ekonomiskt eller på något sätt, eller annat vis. Och det kan man väl säga då, lite så här halvkrast, att det måste ändå ha varit så att i efterhand som så att säga, telekomklimatet lättades upp, så ökade också kommunikationerna på horisontalplanen. Det måste ha fört med sig att människor i Ryssland förr eller senare skulle komma i kontakt med västerländska medier. Ja. Och då gäller det jävlar att ha igång någonting som man har styrning på det. Det kunde man inte bara vänta på att det liksom hände sådär. Det gick ju inte. Då hade de kommit på att det här med kalla kriget är ju redan blåset. Alltihopa. Ja. Och det är ju, jag vet inte vad man ska säga egentligen om det här med liksom att, ja, och alltså i svenska medier det här liksom att man, och jag ska ju ändå säga, jag har ju lagt en stund på det där alltså. Invasion, alltså invasionskriget alltså. Mm. Eller har jag grupperat granatkastarplutoner många gånger på Rådmansölandet alltså. Fan. Mm.
och efter en ohängd lillebror som kustjägarplutonsbefäl som fiendestyrka. Ja, det var, höll på att säga, det var rena korruptionen det också. Han fuskar jämt. Ja, sådär. Ja, hur som helst i alla fall. Det är legitima mål Ukraina står till mot, säger Norland nu här. Och jag vet inte riktigt vad man ska säga om det här. Vi kommer tillbaka till det också här. I det här myset. Det där är liksom jättekonstigt. Faktiskt. Vi anser att Krim är Ukraina, säger hon. Ja. Det där är ju lite tjusigt alltså. Ja. Ukraina kommer inte vara säker om Krim inte åtminstone är demilitariserat. Ja. Ja, men... Men Ryssland har ju betalat hyra i 100 år för det här, vill jag säga. Det kanske inte spelar någon roll. Ja. Ja, som sagt. Och Aktuellt ursäkta sig igår eftersom man tidigare i programmet hade visat en karta som utvisade Krim som rysk territorium. Vad konstigt. Faktiskt. Ja. Det här var märkligt. Och de här olika katastroferna som flammar upp nu hela tiden. Och, och ballongen och allt det här. Det hoppas jag att ni förstår att, eller att alla förstår nu att det är så att säga fokusförskjutning. Det är fortfarande det skuldmättande valutafinansiella systemet i botten, alltså som är det bärande problemet i den meningen alltså. Och sen har man försökt med allehanda tramsiga grejer då, alltifrån covid-19 till sådär. Och vi har ju hävdat hela tiden då att man ska nog invänta den rättliga processen i den här delen, därför att trots allt är det så här också. Ja, människor måste få göra sina egna val alltså och ta ansvar för det. Det må ju låta jävligt krasst och så vidare, men ja, det är den ordning vi har haft, det är den rättsordning vi har haft. Det går liksom inte att bara liksom, alla läkare som ska vi göra en Hillary på dem också. Nej, vi vet ju kanske inte helt säkert ens hur illa det är ställt eller hur mycket det är arrangerat eller instigerat från olika intressen. Hur vet vi det? Jag menar, om inte folk kan anföra då, tala om det här och så här, ser då alltså informationsläget ut i varje situation. Ja, men då kanske man klädsamt ska hålla käften i den delen. Det kanske är mer praktiskt att invänta då till vi har tillräckligt på fötterna för att uttala oss i den meningen. Och det är klart att det måste ju i det här läget finnas ett helt hyde med läkare som fattar att de är jävligt rökta och istället satsar allt vad de har på andra sidan helt plötsligt, utan att nämna hur det har varit tidigare för dem själva, vilken roll de har spelat. Plötsligt kom de ut som visselblåsare. My ass alltså. Det är liksom, nej. Det här med läkemedelsindustrin och läkarna, vad är det för någonting? Är det liksom något som kom på senare tid när det var covid-19? Eller tidigare var det helt okänt då? Ingen visste någonting. Var det verkligen så? Nej, men det tror inte jag att det var. För att inte säga att jag är helt säker på att det inte var så. Faktiskt. Ja. Och ja, polackerna krävde att Bandera älskare ska åka tillbaka till sitt Ukraina. Ukrainska flyktingar, inklusive barn, går runt i polska städer med nazistiska symboler. Ja, det verkar inte så bra kanske, jag vet inte. Konstigt. De här nazisterna, var finansierades de ifrån? Jag skulle vilja påstå att det här med IG Farben ägandet i moderbolaget, där gör många av alternativa lite missen och tänker sig att de ska ta så lite som möjligt från att alltså försäga sig sådär. Men då glömmer de att titta ut lite istället. Men vadå, Bosch-affären liksom? American Bosch. Ja. Washington-förhandlingarna. Dahl-familjen.
Sullivan Cromwell, kolonialväldesjuridiken, det internationella juridiska systemet. Har du, och Sullivan Cromwell har inga... Nej. Men var inte det utbrett i det där kolonialväldes... Jo, men det var ingen... Det kom från Gud. De hämtade dem på stentavlor i berget Sinai. Mm, det var redan färdigt då. Det är lite sådär alltså. Varför Likfett? Var inte han ordförande i Svenska bergsingenjörsföreningen? Ordförande i Tysk-svenska föreningen? Mm. Togs bort ur utredningen. Mm. Not 52 i Olssons lilla bibba där. Konstigt. Planeten AB, vad var det för någonting? Mm. För han fanns ju, han bosattes ju på Värmdö sen. Hur kom det där egentligen att han kunde bo där utan vidare? Det var väl märkligt, han var ju ordförande för Norsk Hydro också dessutom. Det kände de inte till att de levererade aluminiumoxid till Tyskland, det som gjorde sprängverkan 80% starkare. Gjorde de inte det? Kände inte till det? Nej. Och inget tungvatten heller, nej. Ruka, nej. Inte det heller. Nej. Och Ljungaverk hade de aldrig hört talas om. Mm. Martin Stensö har filmat en del faktiskt runt fabriken där och till och med filmat den här kontoret. Gestapo hade kontor där häpnadsväckande nog, fast ingen hade någonting med någonting att göra. Och sådär. Det är konstigt. Ja. Och han tog liv av sig den här Gestapo-chefen när den hade gått lite sämre. Ja, undrar om det kom där kvicksilvertunnorna där kvicksilvret kom därifrån. Finns det ingen reaktor som blir någon restprodukt kvicksilver kanske? Jag vet inte fan alltså. Ja, för det var ju konstigt med den här gummifabriken där bredvid också. Det var en jävla skum grej alltså. Inga forskningsresultat sparar. Hade de inte dokumenterat några överhuvudtaget hela tiden? Ända till den dagen, inte från de började till den dagen när skiten sprang i luften. Ja. Det är ingen dokumentation alls. Man har så bråttom att göra klart de här flygplansförgasarmembranen. Men de hade ju tungvatten i alla fall. Men det var ju bara lite grann tungvatten de hade faktiskt. Det var ju bara några flaskor då, som typ tre, fyra till sådär, utöver de flaskor som står på länsmuseet i Härnösand. Men så var det så, jag vet inte jag liksom, måste ju vara väderleken eller något som gjorde att de här tågen liksom, de blev kalla och ville värma sig. Så därför grävde man ur ett helt berg då. En sån här omlastningsstation. Man fick in två tågsätt alltså. Ja, men så jävla praktiskt. För några flaskor liksom. Ja. Så kan det ju vara. Det fick liksom inte komma ut på något vis. Det var något strul där med Narvik, vill jag minnas. Det här fel. Det var någon film som hade premiär där på Netflix just alltså. Jag tycker inte de var så där skitbra, men man kan väl förstå liksom varför de tvingades att ge upp. Det skulle inte vara så mycket norrmän där som bestämde helt enkelt. Det var liksom inte meningen. Ja, varför inte då? Ja, det hade kanske sett dumt ut att köra det där tungvattnet på räls söderöver. Ja, det hade kanske blivit dumt. Ja, jag tror det. Faktiskt. Ja. Så det fick det bli Narvik då. Men liksom, har man någon uppfattning om vad saker och ting ligger geografiskt, vet vad de håller på med, vilka sidor som verkar med vilket syfte och målsättning? Är det här skitsvårt eller? Nej, det är det inte. Det gäller att lyfta blicken alltså. Inte vara så jävla specialistfokuserad alltså. Nej, då ser man ingenting. Man ser inte skogen för bara träd. Det är det som är så fantastiskt. Alla kan det uttrycket. Ingen tycks förstå vad det betyder. Det är ju lite lustigt ändå, måste jag nog fan säga. Ja, och som sagt, det här med Ukraina, ja.
Ja, det verkar svårt att komma undan det där med att det slår in härifrån Ukraina. Så sen kommer den riktiga skjutsen också. Nu är ju Eriksson reporter med här koren. De är ju här redan, va? Ja. Men det kan man säga att det... Ja. Det är ju våra särskilda sändebud till Ukraina för... Ja. Ekonomi och demokratiutveckling också. Mm. Ja, men lite så alltså. Ja. Och ja, Seymour Hersh där, han hävdar att det är missnöjda personer från de amerikanska underrättelsetjänsterna som hjälpte till i den här utredningen. Och i en intervju i Berliner Zeitung berättar den berömda undersökande journalisten Seymour Hersh att hur han steg för steg gick för att vara säker på att USAs president Biden var inblandad i Nord Stream gasledningsexplosionen i Östersjön alltså. Och ja, han vägrar att bedöma den rysk-ukrainska konflikten. Han förblir sitt yrke trogen. Han är, och hans uppgift är att ta reda på om USAs president är insyltad i det här. Och jag får väl nästan koppla tillbaka till det jag sa nyss här, att det finns ju ett dilemma med det här att koncentrera sig på en fråga. Det är det där att man ser inte skogen för bara träd alltså. Men fine, liksom, det här med att gå på djupet i saker. Det är klart man ska göra det, men man måste nog kanske, ja, vad ska man säga? Journalisterna är ju, ja, Seymour Hersh, han är ju jätteberömd och jättekänd och så duktig. Det är inte det liksom. Men man kanske skulle se alltså den geopolitiska kontexten i det här alltså. Mm. Och det är uppenbart att den här sprängningen är gjord för att se till att Ryssland hålls ut, eller Tyskland nere, Ryssland så ut genom att NATO inne. Sådär. Mm. Och varför då då? Jo, det är för folkbildningens skull i det här. Och man har ju alltså låtit den djupa staten spela ut de här sakerna. Och vilka som har spelat med i det här, så att säga, med god Arjan List, eller vad jag ska kalla det för. Anyone's best guess, liksom. Guess. Alltså, det är omöjligt att veta. Så här. Ja. Det är speciellt, alltså. Och, ja. Hotet från trollfabriken viftas bort som vanligt alltså. Ja, det är lite som ljuset från verkligheten alltså. Mm. Företag som säljer propaganda, ja. Mm. Det där är lite udda också. Det är nästan bara udda prylar nu, måste jag säga alltså. Och Otto, ja. Mm. Det är lite udda också med Otto faktiskt. Ottomanska. Mm. Faktiskt, ja. Man vet ju inte. Faktiskt. Det är ju lite speciellt alltså. Mm. En storm. Ja, men det ska vara ganska kort, hörde jag. Som vore det nästan... ja... planerat. Mm. Undrar om det ens kommer någon vind. Det kanske kommer annan storm. Kan det vara så? Ja, det kan jag inte vara säker på. Faktiskt. Och folk hånar i den här planekonomin i Sovjet och den här marknadsekonomin som jag har nu. Vad är det då? Det är skjuta från höften bara. Vad fan är en budget för något? Men planerar inte Wallenberg i 100 år förväg? Ja. Mm. Vad är det som är bättre här någonstans? Ja. Men, ja, jag vet inte. Svårt det där alltså, hålla reda på. SMHI varnar för stormvindar när Otto drar in över Sverige. Ja. Over the top order kan man säga också, ja. Mm. Men var inte han Karl Gärde där också? Guldregn över stan, var det en ottoman där inblandad också, tror jag. Mm. Ja, det var det, va? Jag tror det var en ottoman där inblandad faktiskt. Jag är nästan säker på det. Ja, ja.
Och när underlivsporslinet kopplas till Oleg Deripaska och det Albanien som Soros satt till Hillary att skicka Carl Bildt till som förhandlare, då vet vi ju att det är ju lite som det är, för tror eller ej alltså. Tror eller ej. Det visar sig nu att den här FBI-agenten som har varit lite sådär tveksam också. Mm. Han har hållit på i Albanien och trixat och haft så, och han har haft business ihop med Deripaska där. Sundsvallsoligarken alltså. Ja, men det där Albanien som sårar sig till Hillary Clinton. Jag skickade dit Carl Bildt som förhandlare. Mm. När det blev struligt. Mm. Det verkar vara som ett litet gäng det där på något vis. Jag kanske misstar, men de känner inte varandra. Ingen av dem. Faktiskt. Det bara ser ut så. Som att de skulle kunna vara bekanta. Men det är de inte egentligen alltså. Kony är tvungen att hiva in den där att Carl Bildt föreslog som ukrainsk statsminister. Det är ju faktiskt rätt kul. Alltså, för det är bara att googla det. Man hittar nästan direkt. Det är Yatsenyuk som föreslår honom. Alltså Yats i, ja, vad ska man säga, i ett Newland språkligt alltså sett. Hon kallar honom för Yats. Ja, mm. Och tycker att Klitschko är för fan för trög i huvudet. Det duger inte liksom. Och när Jeffrey Pyatt, han försöker behålla färgen här. Mm. Ja. Ja. Och ja, vad ska vi säga? TikTok är värst av alla, samlar in all din data. Ja, nu vet ju vi att det gör ju inte Ericsson då så att säga. Utan det är TikTok-appen som är sådär skitbra liksom. Att det här går genom transmissioner och så vidare, de här grejerna. Där finns inga möjligheter att göra sådana prylar. Nej. Man måste ha liksom, måste säga, oh. Jag vet inte fan hur det blev så här tokigt alltså. Det där är ju lite udda. Ja. Och JP Morgan är alltså givetvis insyltade med Epstein där. Och det är också sådana här. Ja, vad kan det där bero på då? Mm, är det hållhakar tro? Ja, jag vet inte. Nej. Faktiskt. Ja. Och den här urspårade jättetransporten av kemikalier väcker oro i Ohio. Och av det enkla skälet att det inte är meningen att vi ska ta de här. Det må ju vara hur mycket du vill det ena med det andra med det där. Det är helt otroligt, men vi kan inte ställa näsan mot en trästam och tro att vi ska se skogen. När vi har stirrat hål på den här trenden. Det går inte alltså. Vi har inget val. Ska vi se något, vilket sammanhang vi befinner oss i. Ja, då måste vi lyfta blicken. Punkt slut alltså. Inta en högre position. Mm. Det måste vara bättre fågelperspektiv helt enkelt. Ja. Och som sagt, vacciner och hej och hå. Inte nu alltså. Inte nu. Och när George Soros då börjar säga att han tycker att Ron DeSantis är en bra typ alltså. Mm. Då säger väl det kanske egentligen mer om vad han tycker om Donald Trump. Mm. Nu är det vad som helst för att det inte ska bli Donald Trump alltså. Mm. Faktiskt. Mm. Kanske Ron DeSantis vet det. Och vet han det inte, då är det så. Då är det så. Det ska man komma ihåg nu också. Ja. Och Carrie Lake då behöver lite mer tid då, eller rättare sagt hon behöver inte mer tid, utan omvärldsutvecklingen behöver lite mer tid. För vi kan vara helt förvissade om att det kommer att komma flera informationsflödesinsatser parallellt den här gången. Det är det ju redan nu, men nu kommer det bli mer alltså, ordentligt mer. Det är ju så. Och som sagt, det är sån här Brunson-dag idag. Och den olydiga tullmyndigheten då i Slovakien ställer till med besvär för Tysklands nybyggda krigsmaterielreparationsverkstad där. Så de får inte komma in där alltså. Nej. Konstigt alltså. De ska reparera trasiga haubitsar, Gepard, så att säga, LV-kanon eller LV-vakan då och så. Ja. Det där verkar ju konstigt alltså. De släpper inga vapen över gränsen. Men de har ingen ammunition ändå, så det spelar ingen roll.
Man kanske ska ta in dem där och sen kommer någon att förstöra dem. Man vet ju aldrig, man vet ju aldrig. Ja. Det är ju lite sådär det där med den saken. Över 100 trafikkameror i Göteborg saknar tillstånd. Bara 132 alltså. Bara där. Och dokumentationen då, eller man ska säga datainsamlingen till de här då. Ja. Filmar de där hela tiden verkligen? De blixtrar när de filmar bara. Jaha. Jaha. Mm. Och det här med biometrisk datalagring, det är tillåtet för sig också. Det har blivit det nu. Mm. De håller inte på att fuska, men de har aldrig gjort det. Ja, jag vet inte. Alltså, det är konstigt. Alltså. Ja. Och ja, kamerorna anses så pass viktiga att de får sitta kvar trots att kommunen riskerar miljonvita alltså. Mm. Men det kan man väl köpa i det här läget tror jag. Det här är nog ett sånt läge och kanske det läge som därför också har gjort att man har utrustat vägarna med så här mycket kameror. För alla kommer inte vara nöjda i vad som nu kommer. Det är helt säkert. Helt säkert. Och då kanske det är bra att ha lite mer övervakning. Mm. Faktiskt. Det går bra nu helt enkelt. Ja. Och många som sagt tycker ju inte att det här, de börjar komma på det nu, de här ja, mejltrollen. Alltså, de är inte lika kaxiga. Alltså, nu är det, ja, jag vet inte. Men det är sorgligt alltså att se. Måste jag säga alltså. Måste jag faktiskt. Ja men. Fan måste det kännas liksom. Om det är på allvar alltså. Ja. Det kan man ju fråga sig. Ja och. Biden hade en presskonferens. Journalister frågade om hans brors och Hunter Bidens affärsuppgörelse med Kina. Och Biden han gick bara därifrån. Hur som helst liksom. Ja, det där är helt otroligt alltså, måste jag säga. Alltså, det där, ja, hur länge kan det hålla på liksom? Ja, det är så länge tillräckligt många tillräckligt upplysta. Mm. Så länge kan det hålla på, så länge kommer det hålla på också. Ja, och den här Charles McGonagall som har lallat runt i Albanien där. Det är lite konstigt alltså. Och... Och officiella ja, albanska affärsmän, officiella personer gör då, och har han haft med att göra då, för att tillsammans med en rysk agent eller rysk oligarken Oleg Deripaska åstadkomma förändringar i Albanien. Ja, alltså verkligen. Ja. Ja, alltså har de infiltrerat alltså då, för inte tror jag att Oleg Deripaska är så imbecil som sprang runt och gjorde det där penntricket med Vladimir Putins penna. Omedvetet, det tror jag inte på. Nej, det tror jag faktiskt inte. Faktiskt inte alltså. Ja, och han är ju rätt så känd, Oleg Deripaska där. Nu är det åtal och denne McGonagall fick 225 000 i kontanter då han var chef för FBI:s kontor i New York för att hjälpa till med arbetet i Albanien då. Han, Deripaska och det socialistiska partiet i Tirana, Albaniens huvudstad, ville försöka ta makten över Albanien. Nu faller allt från. Åtalet avslöjar flera brott som har gjorts för att åstadkomma förändringar. De ville se Albanien. Det var kanske det som George Soros. Var det inte grunden för det här någon gång alltså, på det viset? När Hillary var utrikesminister och sånt där. Det var lite så va? Mm. Men det har hållit på väldigt länge det här ju. Men det var bara en spel eller en sida som spelade överhuvudtaget från början. Fanns det två sidor ens? Krigen mot terrorismen egentligen. Det måste ju vara så att det var ju två sidor redan då helt enkelt. Ja, det är ju så nu alltså. Det där är lite konstigt faktiskt. Och egentligen har ju allt det här tagit en helt annorlunda väg nu efter Twitter-filerna här eller Twitter- uppköpet av Musk då. Det är ju liksom speciellt alltså. Ja, måste jag säga absolut. Och
många förstår lite och en del förstår ännu mindre, verkar det som. Alltså. Men som sagt, om man faller för frestelsen att ställa sig och titta på luftballonger alltså. Ja. Nu är det opinionsbildning som gäller alltså. Nu är det folkbildning som gäller. Och ingenting annat. Ja. Och alla de här flammorna, eller vad vi ska kalla det för. Tomteblås kanske. Så. Som man ska titta på. Mm. Och så kommer man titta på det här tomteblåset när man var liten, så såg man knappt något efteråt. Eller? Nej. Och det här med covid och det här. Det som är gjort för att vara fokusförskjutande. Det är ju fokusförskjutande. Det är bara så. Det är liksom inte jättekomplicerat nu det här. Faktiskt. Och ja, som sagt, det här med Branssonbröderna idag då. Mm. Ja, det blir ju helt annorlunda om den går igenom. Alltså det. Men det vet fan alltså. Då blir det väldiga förändringar alltså fort. Vi får hoppas att det inte gör det helt enkelt. Det känns inte som att vi har inte på fötterna här för det alltså. Alltså det duger inte att ha lite grann koll på aktieägarskapet i moderbolaget Vigefarmen. Alltså det räcker ingenstans alltså. Och ändå är det ju långt fram i leden ändå här. Så det måste mer här. Det måste bli lite bredare tack liksom. Ja, och ingen kan ju egentligen vara så jävla dum i huvudet så den tror på det här med World Economic Forum och Klaus Schwab. Det borde vara förbjudet alltså. Ja. Jag menar, hur trovärdigt är det att man sätter på en snubbe sådana där kläder som ser ut som skurken i James Bond liksom? Ja, men nej, det fungerar ju inte så såklart inte. Och nu verkar det precis som att covidbrott i Schweiz, där neutrala Schweiz sedan 1815, där Annika Falkengren har varit och micklat med bankerna hur mycket som helst alltså. Ja, verkar vara en speciell människa där alltså. Ja, hon verkar i princip vara rätt så obrottsligt lojal, men det ska inte jag ta gift på i det här läget alltså. Det kan man säga. Och Schweiz är ju liksom en jävla, som Muammar Gaddafi sa, alltså, en jävla gangsterliga. Märkligt nog alltså. Nummerkonton och hela, ja, jag vet inte. Mycket speciellt alltså. Mm. Och nu är alltså presidenten och förra hälsoministern under utredning alltså. Mm. Undrar om det är planerat hur det skulle bli så här. Och att det kommer samfällt i tiden. Det är rätt många grejer som kliver upp nu. Mm, för granskning. Det får man ju säga alltså. Och Karin Jämtin får alltså inte fortsätta som generaldirektör för SIDA. Och hon är ju en sån som inte rimligtvis ligger så där jättebra till hos Ann-Marie Lindgren där. Det är otroligt svårt att tro alltså. Mm. Så frågan är hur lilla Karin mår. Och Evert Taube, han sa ju så här en gång: jag gick i aftonsång för att höra Guds ord. När jag står på kyrkans gång hör jag kyrkherrens ord. Satan följer dina spår, höst och vinter och vår. Och han jagar dig om sommaren i blommande snår. Och då sprang jag över ängen där Mandelblom står. Och jag ser den lilla Karin till brunnen hon går. Och då ropar hon till mig: jag på blommande stig. Se, här är den sköna sommaren som jag har lovat dig. Det passar ju rätt så bra alltså. I det här läget alltså. Det gick så där för Karin helt enkelt. Den lovar runt och höll tunt alltså. Mm. Och i många så handelsmannen, han var inte så nöjd med tillvaron i det där heller. Var han inte. Inte han med någon båt där också, va? Han var inte heller så jävla nöjd. Väldigt märkligt alltså. Det var liksom själva, det var någonting med krig och politik som har fördärvat vår jord där, var det inte så?
Det passar liksom in där. Jag vet det fan alltså. Kan han ha tänkt på det? Kan han, var inte han med någon sån här pelarorden förresten? Tobisen liksom. Mm. Ja. Han hade nog ett politiskt medvetande som översteg sonens något kanske. Lite. Ja, kanske. Ja, när bladen om Gustav Blom från Borås, alltså Texacos kontor, där docken på Texacos kontor. Ja. En man som hade min bror, tror jag, vad det skulle tala om och sådär. Och. Ja. Han smugglar saker också, tror jag. Alfred, eller var det Gustav? Jag vet inte. Krupp von Bohlen kanske. Jag vet inte. Krupp, det är de här Thyssen-grupp. Krupp. Krupp, det var kanontillverkning på licens 1919 till och med. Ja, Bläck hade inte ens torkat på Versailles-traktatet då när det tillverkades kanoner i Bofors. Mm. Men de kände inte varann innan det upp. Man gick dit och sa det. Hur tänker vi tillverka här? Ja, lite fan om det var så riktigt. Men det kan ju vara så. Kan ju ha varit så. Det ska inte jag sitta här och säga. Att det inte möjligtvis kan ha varit det. Det kan jag ju säga i och för sig. Utan att skämmas sådär alltså. Som sagt, att hålla Tyskland nere i USA inne och Ryssland ute från europeiskt samarbete i en miljö där Sverige genomfört en allmänt hemlighållen utredning som klarlägger illdådande parts gällande Nord Stream-incidenten, farväl NATO och EU. Och det handlar om folkbildning allt det här. Och ja... Biden kommer att bli ställd inför riksrätt, säger en senator nu alltså. Mm. Clayton Morris. Ja. Ja, speciellt alltså. Och som sagt, det här med Jeffrey Sachs, han säger ju vad han säger också nu. Mm. Och han vet väl ungefär vad Anders Åslund är som han jobbar med, kan man ju tänka sig alltså. Och Ciscos hårdvara fortsätter att koppla upp Ryssland fast det är på något vis förbjudet alltså. Kan det vara så att Cisco låter Ericsson? Kan det vara så? Vem är det som bestämmer här egentligen? Mm. Vad går det ut på? Ja, jag vet inte alltså. Ja. Ja, Otto kommer nu i alla fall, det stora vemodet rullar in, känns det som för många. Och jag tycker nog ska bli roligt alltså. Ja. Och Trump ska hålla tal den 20 februari. Mm. Nästa vecka alltså. Ja. Det kan man. Och Joe Biden är väldigt frisk nu också. Men det är härligt. Det är lite perfekt nästan. Måste jag säga att jag tycker. Mm. Det är inte alla som tycker det, tror jag. Mm. En del tycker lite annorlunda helt enkelt. Ja. Och ja, grävande journalistik alltså saknar oftast split vision. Ja, skogen alla tränar här. Men det skulle vara lite komiskt ur ett vidare perspektiv om följande då kanske gäller då, givet vad som anförs då alltså. Och ja, som sagt, det, att man har haft de här, eller använt de här ballongerna då för att övervaka covid från ja, oktober 2019 till januari 23 alltså. Och de har identifierat människor ja, som har då det här och så. Mm. Och någon som började snacka om att det fanns såna grafenprylar eller grafenoxider där också. Mm. Det vore ju lite komiskt då. Mm. Faktiskt. Mm. Då kan man säga att då kunde man lika bra tagit den där gula stjärnan och satt den i pannan. Mm. Sådär alltså. Och ja, det här programmet med de här ballongerna då det finansieras av ingen mindre än Igor Kolomojski alltså i mars 20. Skulle det här stämma, då börjar det bli liksom, då är det fan, då har det passerat Kafka för länge sedan alltså. Det är helt säkert. Det är helt säkert.
lite latch och sådär. Ja, men ja, hur som helst så tycker man man borde då lita mer på Riksbanksbluffen, skriver man då i SVT. Och jag vet inte, det börjar bli större steg nu helt enkelt. Ja, elefantbitarna är rejält stora nu skulle man till och med kunna säga. Man säger till och med att det är Riksbanksbluffen och att det är en pryl för förtroendet och sådana här grejer. Och man bör, och det är den här ja, Frankensteinpannan, vad fan hon heter. Han lilla. Han ser ut som ett höghus med fötter liksom. Sådär. Ja, jag vet inte. Det där är lite speciellt alltså. Det måste man ju säga. Ja. För att skydda demokratin är det bråttom att upptäcka och bekämpa varje brott mot dess principer, sa Torsten Nothin en gång. Och jag är inte säker på att Ann-Marie Lindgren är någon stor beundrare av Torsten Nothin. Jag tror faktiskt inte det. Jag var det från början, alltså, det kan jag ju säga. Men sen lite när jag kom ner på det där lite djupare, så var han inte lika... Alltså där alltså. Han hängde runt med ja, Gustav den femte och det där gänget alltså. Hajby. Ja. NATO-vapnen som har tillhandahållits Ukraina, de dyker upp då i tredjepartsländer nu också. Det där är någonting som Pentagon rapporterar, att under de senaste månaderna så har amerikanska militära ja, militär utrustning har, ja, de har tagit nu 5000 ja, automatkarbiner motsvarande då. 1,6 miljoner patroner då och ja, och lite anti, eller pansarvärnsvapen och ja, mer än 7000 då, ja, sprängladdningar i Jemen. Ja, jag vet inte, vi har sagt det varje mys nu. Vad kan det här igen röra sig om ens liksom? Men det är klart att det måste, ja. Ja, samtidigt som alltså USA då kämpar med att möta eller leva upp till Kievs behov av vapen, så säljer alltså ukrainska tjänstemän de här vapnen. Och ja, till terrorister helt enkelt. Och det sa ingen mindre än Wesley Clark, som ja, former commander in chief av NATO, joint chief of staff där. Wesley Clark, känner inte han Carl Bildt? Han gör väl det, va? Han känner garanterat Robert Kagan. Han känner nog Victoria Nuland också helt enkelt. Ja. Ja, det verkar ju lite tråkig historia. Och vad ska man säga? Uppgifterna om Norges inblandning i terrorattentatet omöjliggör svensk samröre med NATO. Nya Dagbladet då naturligtvis. Men alltså, lite grann är det liksom, finns ju en pedagogisk poäng med att tala om att ja, men då stoppar vi ju liksom in huvudet i någonting där vi inte vill ha det. Det går ju inte, det är en stor björn liksom. Den bits. Ja. Så här kan man inte göra. Ja. Och ja. Vem gör vad och varför? Och det här är inte så där jättelätt för folk att förstå. Och ryssarna vill som sagt att Förenta Nationerna, FN, ska kolla på det här, vad det är för någonting och varför. Och Sverige är helt olydiga och som vanligt. Jag vill inte dela ut någonting om deras egen utredning. Ja, men det är ju fint i alla fall. Och YouTubes ja, vd där, Susan Wojcicki, hon kliver av. Ja. Vilken jävla tid alltså. Det är ju helt otroligt alltså. Det är helt otroligt. Och återigen, alltså, titta inte på flammorna som vore de någonting stort och avgörande. Det händer ju ingenting där. Jag menar, vad vore den geopolitiska signifikansen att nacka Hillary på Gitmo? Vad skulle det innebära för förändringar? Ingenting. Nada. Zip.
Så alltså. Ja, speciellt i alla fall. Och ja, går Finland med i NATO utan oss är vi illa ute, säger grimma ormstunga här Anders Lindberg. Och ja, det var en sån sak som gladde mig lite grann att Ann-Marie Lindgren tyckte inte, jag fick inte det intrycket i alla fall, vi pratade alla tre samtidigt någon gång där på någon liten tillställning. Och men där tror inte han ligger bra till. Men jag kan ha fel. Jag vet ju inte. Jag tror det är fel om Sven-Erik Österberg också. Ja, jag vet det. Sådär, ja. En självbildsrevision av snudd på omätbara proportioner står på den kollektiva dagordningen. Hur mycket individerna än streptar emot nu alltså. Ja. Och ja, vad ska man säga? Västerländsk diplomati är omogen och oförmögen till dialog, säger den ryska ambassadör i Indien. Ja. Vad menar han med det? Kan han sitta och ljuga då? Eller vad fan är frågan om? Ja, jag vet inte faktiskt. Det är land där Sverige, eller Ericsson ska vi säga, har flest anställda alltså. Mm. Faktiskt. Och hundratusentals svenska produkter kan stoppas av EU. Det är gift i dem alltså. Mm. Men det gift är inte det där med flit alltså. Det fyller ett positivt syfte. För konsumenten. Varför kallas det för gift då? Ja. Men det kan man ju fråga sig alltså. Det kan man ju fråga sig. Och som sagt, det är ju mycket märkligt med de här upptäckten av såna här enorma mängder barnpornografi. Mm. Men det är inte tajmat och planerat. Det är det inte. Nej, det är det inte. Absolut inte. Ja, vad man ska säga alltså. Och Putin kan vinna kriget, säger Wolfgang. För västledarna har missat en viktig detalj. De har glömt att man måste ha ammunition till vapnen. Mm. Ja, det där är som det är ju. Vad ska man säga då? Ja. Oh. Det där är helt otroligt. Och Iran vet alltså vad som gäller i de här sammanhangen. Ja. Oh. I alla sammanhang dessutom. Jättekonstigt. Ja. Oh. Jag valde att så att säga ta upp det här lite grann med Iran just alltså. Och jag vet inte när jag sa det förra gången, det här med att han inte ville ha mer makt än svenska kungen, sa han då. Reza Pahlavi där, han som blev shahen av Iran då, 53 med den här kuppen med Kermit Roosevelt och så vidare. Men frågan är alltså, vem fan låg bakom det där egentligen? Mm. Det här är ju konstigt alltså. Ja, vi tar och tittar lite på det här tror jag faktiskt, för det är speciellt alltså. Och barnhandlarna i alla fall var att träffa Zelensky då och prata till presidentpalatset då. Ja, som sagt, och Zelensky tackar den svenska barnhandlaren då för allt stöd som Sverige har hittills bistått med. Alltså Kristersson meddelar att stödet kommer att fortsätta och att han också anser att Ukraina hör hemma i EU alltså. Ja, precis så. Mm. Och jag, fan alltså, det finns en del ägg i Ukraina också, det kan man jävla säga alltså. Ja, såna här krigsskadade folk i min ålder, det finns en bra räcka med såna alltså. Oblyga typer kan man säga. Ja. Där är, de har aldrig gjort något annat än krigat med jävlarna heller alltså. Ja. Det är så där alltså. Då kan vi säga så här, då görs inte så mycket. Men de gör ju inte några stora insatser i det här nu tror jag. De är inte dumma huvud på det viset i alla fall. Ja, ja. Men i alla fall, Carlos Löfven Kristersson ligger kvar som länk i det här då. De vet inte vem som är vem. Alltså, om det är kungen, om det är Löfven eller om det är Kristersson som bestämmer. Eller också vet de vem som bestämmer.
att det är familjen Wallenberg. Jag vet inte. Det här, man kan man misstänka i alla fall. Alltså. Ja. I TT:s bildbank finns 31 bilder där Christer som benämns som Carlos Löfven. Ja, det är ju konstigt alltså. Ja. Carlos Löfven Kristersson, ja. Ja. Han har mött Zelensky. Mötte Lassi nästan, va? Lite så. Ja. Och ja, som sagt. Det där är ju lite fanudda alltså. Det måste jag ju säga, jag tycker. Helt otroligt. Helt otroligt. Och ja, de här iranierna då, de visste ju tidigt alltså det här med utomjordingar styr USA i hemlighet alltså. Ja. Det där är konstigt. De säger massa underliga saker. Men om man tar de här underliga sakerna så är det inte så svårt alltså. Faktiskt. Ja. Det där står öppet på Wikipedia också. Man kan plocka ur det liksom. Det här med ja, de här Bilderberg-mötet då, och Bilderberg-gruppen och så. Bildades 54 eller 53-54 där alltså. Ja, konstigt alltså. Och prins Bernhard av Nederländerna har skrivit en kubikmil om alltså. Ja. Och det var med den här med nazismen, kopplingen till det också tror jag. Tänka sig, ja, konstigt. Ja. Och ja. Den första konferensen alltså. Ja. 54. Konferensen initierades av flera personer. Polske exilpolisen Josef Rettinger. Mm. Och sådär. Och ja. Och sen så var Eisenhower med där. Och då säger de att det var utomjordingarna hade kontakt Eisenhower. Ja, sådär alltså. Och sen fanns det ju massa företag och såna här grejer alltså. Ja, i de här sammanhangen. Ja, det var ju lacho. Måste jag säga alltså. Och här har man nu i Wikipedia nu för tiden tagit fasta liksom lite sådär. På det är jättekonstigt faktiskt. Och ja, alla möjliga människor där och faktiskt från stora börsnoterade företag, inklusive Wallenberg ägt konglomerat holdingbolag Investor AB och andra Wallenberg ägda multinationella företag som Ericsson, ABB, IBM, Xerox, Royal Dutch, Shell, Nokia och Daimler. Jaha, vad konstigt. Mm. Det är nästan lite ja, påsen och påsen vi väntar, det gjorde det som syns var omöjligt, men det var inte det jag menade utan det var SNOM vid DR snarare då jag tänkte på. Ja. Och sen håller det på så här konstigt, jag vet inte fan alltså. Skumt alltså. Ja. Och det här med OSS och såna här grejer alltså. Mm. Och bankmannen och industrimannen Marcus Wallenberg junior var medlem i styrgruppen och deltog i mötet 22 gånger från 50 till 81 alltså ett år före sin död. Ja. De verkar ha varit med hela tiden konstigt nog alltså. Mm. Ja, och Carlos där. Juan Carlos. Ja, gick det med den där Alfonsius där? Spanska. Vapnen, var kom de från Karlskoga? Ja, jag vet inte. Man kan sätta upp de här CIA-cheferna och titta om de kan ha någonting. Men det finns den här John Foster Dahl förresten. Ja, konstigt alltså. Det måste jag säga alltså. Mm. Och det här med C-byrån. Så vad var det för någonting då? Ja, jag vet inte. Den här Helmut Ternberg. Den här föreläsningen vi hade. Det är militärindustriella komplex och djupa statens framväxt och det här. Ja, underrättelsekollektivet. Kan han ha något med det här att göra? Mm, jag vet inte. Jättemärkligt, märkligt, märkligt. Schweiz också, ja. Och Ternberg, ja. Mm. Och främsta informationskällan i Ternberg var chefen för tyska Abwehr, Wilhelm Canaris. Det är han ubåtsgubben där, ja. Just det, han som byggde ju ubåtsbunkrar 27 för mig. Stämmer det?
Jag tror det är det. Mm. Men var det inte sån här liksom ja, strypkoppel på dem då? Typ restriktioner och sådär. Mm. De skulle ju reformera banksystemet och sådana grejer också. De blir också på med sådana naturleveranskommittéer och sådana prylar. Men de hade ju ganska, de här som var med där i bilden, de hade ju lite flytt med det där. Måste man ju säga ändå, alltså det är bara så, ja. C-byrån, ja, T-kontoret heter T efter T.D. Palm, första bokstaven för förnamnet alltså. Mm. Lite sådär speciellt alltså. Och den här Willem Canaris har ju liksom en speciell historia alltså, det får man ju säga. Ja. Och som sagt, Wallenberg och andra ryssvenska affärsmän var medvetna i Nobelan menar alltså, om att den ryska revolutionen som ledde till tsarens abdikation hade startat med en matupplopp i Moskva. Inte det konstigt att de visste det? Mm-hmm. Men det var nog inte planerat så då. Nej. Och T.D. Palm skriver så här då och relationen till Marcus Wallenberg. Att enskilda banken åtog sig att sköta Riksbanken och annat om det behövdes alltså. Jaha. Jaja, då måste man sådär. Mm. C-byråns informationsutbyte med tyska Abwehr ansågs efter kriget vara en belastning för försvaret. Så 46 avskedades Petersen och religionshistorikern T.D. Palm som arbetade på C-byrån sedan 43 fick överta chefskapet. Samtidigt ändrades organisationens namn till T-kontoret då. Återigen tagit hon chefens förnamn då. Så försvaret kunde officiellt säga att den misskrediterade C-byrån inte längre fanns alltså. Ja, jag vet inte. Det där är ju konstigt. Ja. Familjen Alienberg, ja. Ja, det är ju snudd på alltså. Faktiskt. Ja, udda faktiskt. Det måste jag säga att jag tycker. Mm. När det står så här öppet nu på Wikipedia, då vet jag inte. Då behöver man ju liksom inte prata om någonting längre, det är bara klart liksom. Ojsan skojsan, han har en förhoppning om att bödlar i Ukraina kommer att fällas i Sverige, vilket implicit skulle innebära då att en gäng Wagnerska legoknäktar eller motsvarande västerländska representanter där då. Mm. Legoknäkteri alltså, de skulle då fällas då i Sverige. Jag vet inte, kanske ja. Krigsförbrytare som har flytt till Sverige från slagfälten i Ukraina har anledning att sova dåligt om nätterna. Förundersökningar inleds och flyktingar förhörs och krigets riktiga bildmaterial samlas in alltså. Mm. Ja, jag vet inte vad jag ska säga där. Alltså, som sagt, han finns på någon bild eller sådana rörliga bilder då. Och jag undrar om inte det är något illa ställt med ojsanskojsan alltså. Ja. Ja, Södertörns tingsrätt blev för övrigt den första domstolen i världen som avkunnat dom i den pågående konflikten i Syrien då en man 2015 dömdes till 5 års fängelse för folkrättsbrott och grov misshandel alltså. Mm. Det kommer att ta tid, men sanningen lär förr eller senare komma i fatt vissa bödlar och deras handlangar. Där har ja, ojsanskojsan har han faktiskt rätt alltså. Och det är ju någonting illavarslande om han börjar för rätt. Nej, det är det inte. Naturligtvis. Österrikiska toppchefer jagade hos SCA. Nu får Nestlé-chef sparken, och det kan man väl säga så här. Att det inte har varit flera festiviteter ute, i den där, ute på den anläggningen där har var medhaft också, om man säger som så, i form av kvinnor. Det kan man ju bara glömma. Alltså. Det, om man säger som så. Alltså. I den skogen hörde ingen dig skrika. Alltså. Sådär. Ja... Det är bara som det är, kort sagt, i så mått. Och ja, med det så tror jag väl vi har kommit den här veckan till ända, än så länge i alla fall. Vi är inte slut med veckan än. Och nu är det ju som sagt, ni hör ju själva, det räcker med att de här ja, Branson-brorsorna liksom får jag höra. Eller? Militären kliver in utan det till och med. Mm. Man lyfter bort kamelen och vad gör man då då? Skulle de få rätt är man ju tvungen att lyfta bort dem där. Finns ju inget annat.
Kan det gå så fort nu då? Vi hoppas att det inte gör det alltså. Vi behöver tid alltså. Vi behöver tid. Och vi behöver sprida det här. Hur mycket som helst. Det är bara så alltså. Och ja, vi måste lägga manken till nu. Och det är bara att stå på. Och ni är världens bästa på det. Ni sitter längst fram alltså. Ni är själva spetsen på det här. Toppen på det här fiskstimmet eller vad vi ska uttrycka det som alltså. Mm. Och nu gäller det att bredda bakåt. Vi behöver 20% ungefär. Mm. Och det är klart att det är ju, vi har mycket mer än vad vi någonsin har haft. Alltså, men det är bara att sätta fart och säga till alla andra att sätta fart också. Det måste gå den vägen och det kan inte gå någon annan väg. Det är bara så. Det är allt vi har. Vi har oss själva. Mm. Det är bara oss själva vi kan förändra. Och med det vill jag önska er en fantastiskt trevlig helg. Och sen hörs vi då senast på måndag. Och ja, trevlig helg.